When you're smiling, when you're smiling, the whole world smiles with you. When you're laughing, when you're laughing, the sun comes shining through. But when you're crying, you bring out the rain, stop the sighing, be happy again. When you're smiling, when you're smiling, the whole world smiles with you. Välkommen till Vingåkers Folkets Park. Det här är en av de folkparkerna som fortfarande finns kvar välbehållen i Sverige. Och det var också just din Folkets Park, fast i Malmö, som min far började sina drömmar om ett liv med teater. When you're crying, you bring out the rain, so stop sighing, be happy again. When you're smiling, the whole world smiles. ...1908 så föds min far någonstans i Skåne eller kanske i Danmark. Vi vet inte riktigt. Och anledningen till att vi inte vet det var därför att han var ett så kallat oäkta barn. Ett oönskat gossebarn. De föds ofta på hemlig ort, men han hamnar så småningom hos fosterföräldrar i Malmö. Han växer upp först hos en änglamakerska sina första två levnadsår. Fosterföräldrarna, de är arbetare. Arbetar på fabrik och är fackligt anslutna och väldigt politiskt engagerade. Och hos dem hamnar far. Vi befinner oss på Möllevången 8 i Malmö. Bara ett stenkast ifrån Folkets Park. Det första Folkets Park i världen öppnar i Malmö. Och året är då 1891. För från början så var det tanken att det skulle vara en plats för politiska möten. Men ganska snart så blir det en plats för de stora stjärnorna från vita duken som äntrar Folkets Parks scener. Och en artist som var stort beundrad under den här tiden var ingen mindre än Ernst Rolf. Tacka vet jag det som var en gång för länge, länge, länge sen. Då var det lite mera hyfsning på den stora, stora kärleken. Nu är man gift och åderlåten och håller sig lite lugn i båten. Nej, tacka vet jag det som var en gång för länge, länge, länge sen. Ja, vi tackar Ernst Rolf. Tack så mycket. Adjö. För att tillbaka till din garderob där du nu har stått de senaste decennierna. Ja, Folkets Park i Malmö alltså. Det kostade 2 kronor att gå in på Folkets Park i Malmö och faran hade inte råd att betala entrén. Han stod runt det här planket i trä som omgav parken och där fanns det knasthål. Och i dem kunde man stå och titta in på artisterna inne på stora scenen. Han prenumererade också i sin familj på Allers familjejournal. Och där fanns det en liten teater, en dockteater som man kunde klippa ut i papper med små figurer och leka att man spelade teater. Och drömma om det här. Och det var under 30-talet. Det var på 30-talet, det kära gamla glada 30-talet. Fast en länge sedan glömd teater, stora stjärnor stod på dess plakater. Där såg man Edvard Persson, den kära gamla glada Edvard Persson. Jolan Kindahl var star. Och så fanns Adolf Jahr, han som var en gudomlig kar. Det var på 30-talet, innan Hitler kom att gick snett och galet. Och berätta när de var det klatschig, när musiken var utav Bernanski. Alla glada melodier, det med tiden fåniga små nostalgier. Men då älskade vi, och då jassade vi, till den här ura gömmi. Thank you.
30-talet alltså. Far han får ett stipendium utav Malmö stad på 1000 kronor för att han ska få studera på Svalövs folkhögskola. Han skulle studera statsvetenskap för han ville bli politiker. Och det här var ju en chans och en möjlighet för dem att skaffa sig ett liv. Men så har de spex på skolan och rektorn får syn på far och kallar in honom till rektorsexpeditionen efter en föreställning och säger: Herr Jönsson, har inte tänkt sig ett liv inom teater? Och far säger: nej, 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 för Guds skull, absolut inte. För han var ju så rädd att den här möjligheten för att få studera skulle försvinna iväg. Men rektorn, han kan inte sova utan han ligger sömnlös och pratar med sin fru på natten om den här pojken som ju måste få en möjlighet. Så han kallar återigen in far på sitt kontor och säger: är herr Jönsson verkligen säker på att herr Jönsson inte skulle vilja prova ett liv inom teater? Ja, då smög det ju fram att tanken hade ju förespeglat honom. Sagt och gjort. Rektorn ringer till Oskar Winge, som på den här tiden är en stor teaterman och han är också chef för Hippodromteatern i Malmö. Det blir bestämt att han ska infinna sig klockan 10 följande dag på Kalendergatan 8 i Malmö. Far kommer dit. Han går fram och tillbaka utanför teatern och vågar inte gå in. Så småningom, när det börjar närma sig lunch, så hör han av sig till Oskar Winges kontor. Mm. Jaså, det är ni. Ja. Skulle ni inte varit här klockan 10? Ja, oh ja. Vad kan ni? Jag kan spela Strindbergs Påsk. Vilken roll? Ja, herr Ljungstedt. Ljungstedt, den har jag turnerat med över hela Europa. Ja, och far han såg sina teaterdrömmar försvinna iväg över horisonten. Ja, men varsågod då, herr Jönsson. Får jag ingen som ska läsa mot mig? Ingalunda, det får ni göra själv. Ja, så far han läste emot sig själv alla rollerna i Strindbergs Påsk, men inte med någon större framgång. Tyvärr var det också så att Oskar Winge hade problem med kören. De hade ont om folk till kören, så han frågar far: kan ni sjunga? Ja, man kan ju allt vid sådana tillfällen. Vilket röstläge har ni, herr Jönsson? Jag är tenor! Tenor? Ja, men det var bra. Jag har ont om tenorer. Ni är anställd! Sagt gjort. Far får en roll i kören. Men, som tenor. Alltså, Nisse var väl inte tenor? Nej, verkligen inte. Han var andra bas. Men Oskar Winge, han var inte särskilt musikalisk. Herr Jönsson? Jaha? Ni behöver ett artistnamn. Jönsson duger inte. Ja, jag kallades Pop i skolan. Pop. Poppe, ja. Poppe. Nästa dag så stod det Nils Poppe i programbladet. Det var också så här på den här tiden att när man skulle sätta upp en föreställning så hade man kollationering. Nämligen första dagen när man samlas och ska läsa pjäsen. De stora rollerna går ju då till de stora aktörerna. Man fick bara sin egen roll i manuskriptet, inte hela pjäsen. Och så småningom blev rollerna mindre och mindre och hade man en riktig tur och anmälde sitt intresse så kunde man få några repliker. Jag kan ta en. Vi ska se om vi har några som... Jag tar gärna en roll. Tack. Ja, nej. Jag skulle... Och far han var snabb som ögat. Så han tog det sista pappret med tre repliker. Vagnen är framkörd. Ja, på den vägen var det. Första recensionen så står det: Nils Poppe medverkar och har vita strumpor. Sen tog det sig lite med åren, kan man säga. Ja, sen så var han med i Klangrevyerna som var väldigt stora på den här tiden. Så småningom så blev han uppringd utav Gustav Walli, som är chef för Oscarsteatern i Stockholm. Det här blir början på en helt ny era i fars liv.
Han samarbetar första gången med Anna-Lisa Eriksson. Året är 1941 i blåjackor. I stilla kvällen på himlapellen, nu tusen stjärnor de tända sitt blås. Och i det skimmer, ja nu förnimmer, att samma längtan den finnes hos oss. Och det är längtan att få hålla någon så kär, att alltid få vara honom när. Vart än i världen vi ställer färden, du denna kvällen i hjärtat jag bär. Alltså 1941. Samarbetet med Anna-Lisa Eriksson blir ju långt och väldigt framgångsrikt. De är ett sceniskt par på många av hela Sveriges scener, men också även på filmduken. De gör också en produktion tillsammans som blir väldigt stor och far sig själv att det är hans absoluta älsklingsroll. Och då tror jag att det är många som tänker att jag pratar om Soldat Boom, men icke. Utan nämligen Lorden från gränden. Det var fars eget namn på en föreställning som egentligen heter Me and My Girl, som far bearbetar till Lorden från gränden. Jag vet att han senare också var väldigt rädd om att det var just han som hade kommit på den titeln. Den tusende gången de spelar föreställningen så befinner de sig i Nol som ligger utanför Göteborg. Det var min mamma som såg föreställningen och var inte mer än 14 år. Och anade väl föga att hon skulle gifta sig med gubben några år senare. Men hon var lovlig när de träffades. Det var på Skansen-teatern i Stockholm och hon hade en replik som damen med hunden. Men det gick ju bra ändå. Den här melodin tror jag att det är många som känner igen. Tunnbindargränd är väl ingenting för folk att se. Där luktar sill och varje hus är snett och vint och brunt som snus. Gatflickan där drar ett blås, kärringar skäller och gubbar slåss. Men var vi ändå där haft skoj? Oh boy. Har ni tid och lust om dag, så titta ner till oss ett slag. Vi har vårt hem i gränden i Gamla stan. Tjej, varje kille som kan gå kysser tjacket då och då. Lugnt men med kläm i gränden i Gamla stan. Klart att kulturen tryter, i oss i kardan snyter. Men inte för allt i livet, det är givet vi byter. Har ni tid och lust om dag, så titta ner till oss ett slag. Vi har vårt hem i gränden i Gamla, gränden i Gamla, gränden i Gamla stan. Tjoo! Gränden i Gamla stan och samarbetet med Anna-Lisa Eriksson. En artist som far verkligen såg upp till, det var skådespelaren Charlie Chaplin. De sysslar ju med samma typ av genre som man med ett fint ord kallar för den tragikomiska teater.
genren. Det vill säga att skrattet ligger nära gråten. Och att far kände till Chaplin, det var ju inte konstigt, för Charlie Chaplin var ju en världsartist. Men det var också så att Chaplin kände mycket väl till far. För när Chaplin dör så hittar man alla fars filmer i hans samlingar. Och på en teaterfestival i Europa, där en känd teaterkritiker kommer dit för att intervjua Chaplin, så säger han: "You have an actor in Sweden named Nils Poppe. I have seen all his movies and I'm a big admirer." Det tror jag gjorde far väldigt stolt när han fick veta det. På en restaurang på kontinenten någonstans, för länge sedan en liten kypare fanns. Varje dag han sprang emellan borden i ett, beskettet viftande med sin servett. Charlie Chaplin alltså. Fares start i livet med den här kampen för pengar och svårigheten som det innebär att inte ha pengar, den kommer att prägla hela hans liv. Och Chaplin, han hade ju också en sån typ av genre att han gjorde ofta den lilla människan som slog uppåt mot etablissemanget. Och det gjorde också far alltid. Den lilla clownen. En roll som han kom att göra som också handlar om det, det är Tevje i Spelman på taket. Vi befinner oss nu på Helsingborgs stadsteater. Året är 1981. Jag tror att han känner igen sig mycket i texten på den här melodin. Om jag hade pengar, jag bidi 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 bidi, bara gå omkring och ravidaj, hela fickan full med guld. Jobba när jag ville, jag bidi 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 bidi. Fast likadan. Och sen en tredje trapp att skryta med. På gården skulle jag ha ankor och höns och djur av alla undra slag. De skulle fritt få skutta och hoppa runt till deras glada kvackeli kvackeli kvitt. Åren i Stockholm jobbar far otroligt mycket. Han filmar på dagarna, spelar föreställning på kvällarna och revy på nätterna. Dessutom så driver han under ett par års tid också Skalateatern i Stockholm. Men han börjar längta hem till Skåne och han känner att han vill trappa ner lite grann på tempot. Och han får då möjlighet och ett erbjudande att ta över Fredriksdalsteatern i Helsingborg. Sverige har ju en tradition utav friluftsteatrar, men också som bekant mycket regniga somrar. Så det är inte en helt lätt uppgift att ta över en friluftsteater i Sverige. Men han bestämmer sig för att ta det här erbjudandet och han blir direkt förälskad i den här vackra, vackra teatern, omgiven av sina vackra gröna häckar i Lind.
År 1966 gör han sin första produktion. Det är en enkel man och medverkande är han själv, hans fru och en skådespelare till. Och då spelar man kanske bara 10 föreställningar på en sommar och har ungefär 1000 besökare. Ganska snart så växer det här explosionsartat och man har alltså 1000 personer per kväll och spelar från mitten på juni till i slutet på augusti för fulla hus. 1975 så är det första gången som Fredriksdalsteatern filmatiseras för Sveriges Television i Fausts Lille Påg. 1971 är första gången som Berit Karlberg medverkar och det kommer att bli ett långt och mycket kärt samarbete i hela 17 somrar. Med det här lilla begreppet, den lilla clownen och den vackra primadonnan som clownen aldrig kan få. Just i våra uppsättningar på Fredriksdal så brukade han få sin primadonna på slutet. De blev också väldigt kända för sina porporier som de gjorde. Och här tänkte vi bjuda på ett som kommer från föreställningen Ta mig, jag är din. När bröllopsklockor klingar är det tid att ta adjö av alla dina gamla flammor. Säg farväl eller fjäril till mig, till kortisen och lekar och löjen. Farväl, farväl min Anne-Marie, jag river ditt fotografi. Jag svärmat för Anna som stanna och sen kom lilla Vera med flera och Inga fick ringa men på Rosa ifrån Trosa blev jag le. Och Edith hon fick ledigt med. Sen kom Amanda från Haparanda, hon har någonting av Carmen Miranda, hon bjöd till handa på sin veranda. Men nu är det slut, slut, slut. Nu ur ditt hjärta ska de suddas ut. In, ut, in, ut, in. Får jag tala om att också jag varit kär? I 14 år tror jag visst att jag var. Första gången jag kysste en kar. Och när sedan ett år hunnit gå hade jag hunnit med 72. Herregud! Tra-la-la-la, tra-la-la-la. Som konfirmande för resten. Halleluja, halleluja. Förförde jag den unga prästen. Ja, inte gör det mig något. Inte gör det mig något. Men hur gick det för prästen? Honom var det jädrans förargligt för. Är det så här att vara kär när man är liten? Hur är det då att vara kär när man är lång? En anständig kvinna du är. Låt bli nu att tänk på det där. Nej, nu vill jag roa mig. Jag riktigt känner hur jag ruggar upp. Vill ni se den glada från Skanor, strunt i blodtrycket och sänkan kom och är för. Dina ögon strålar och tänds dömt begör. Och jag viskar det är sant. Du är mig kär. När det våras mellan bergen, får jag komma till dig då? Varför försaka en enda liten stilla förlust? Stunden kommer kanske aldrig. Själ säger nej, nej. Men min kropp, den säger ja då, ja då. Ja då, ja då, sing, sing, sing. Den säger ja då, ja då. Ja då, ja då, sing, sing, sing. Frestelsen, den lurar min vän. Enklast är att falla för den. Den säger ja då, ja då. Ja då, ja då, sing,
Och så tänker man som så, inte 17 ska man gå ensam och titta på månen. Men bättre och bättre dag för dag, bättre och bättre dag för dag, bara glädje hjärtat rinner, strunt i sorgerna och alla bekymmer. Om en stämning är det svag, så sjung med vän med ha. Han står på scenen tills han är 86 år gammal. Och det är i föreställningen Bröderna Östermans huskors på Fredriksdal. Och han hade väldigt svårt att sluta spela teater och överge sin fantastiska teater. Och kanske kände han på sig att den dagen han verkligen slutade spela teater, då var det kanske inte så långt kvar av det här livet som han hade kämpat så för att få en rättighet och en tillgång till. Och så småningom också faktiskt verkligen erövrat. Han går bort år 2000 och han blir 92 år gammal. Och han bor i sitt hus, sin gamla Skånelänga, vid Öresunds glittrande kust i Skåne. Han älskade också havet och han älskade Evert Taube. Så på vilket sätt är inte bättre än att avsluta den här lilla föreställningen med Så skimrande var aldrig havet av Evert Taube. Så skimrande var aldrig havet och stranden aldrig så befriande, fälten, ängarna och träden aldrig så vackra och blommorna aldrig så ljuvligt doftande som när du gick vid min sida. Mot sol.